1556 eller nummer 6, en pizzeria har följande erbjudande. Köp 5 pizzor, betala för 4. Sebastian ska beställa 17 pizzor till en fest. Okay, vi kan väl skriva först. 5 pizzor, betala för 4 pizzor. Okay. Då har vi 17 pizzor. Hur mycket skulle du betala? Och 59 kronor per pizzor. Allting den här behöver vi. Okay, ska vi tänka nu då? Så om vi tänker på 4 multiplicerar med 59. Det här för första pizzan multiplicerar med 3. Varför det? Därför vi har 15 stycken egentligen. Så får vi 4 multiplicerar med 59. Då har vi egentligen 236. Multiplicerar med 3. Varför det här är för första femman. Men vi har 3, 5. Därför att vi är 15 då. Då har vi multiplicerar med 3. Så får vi 708. Sen har vi 708. Addera med då den här motsvarar 15 pizzor. Så har vi 2 till. Så 2 multiplicerar med 59. Så har vi addera med 2 multiplicerar med 59. Så får vi 826 totalt. Och då, vi skulle veta hur mycket kostar per styck. Så har vi 826 dividerat med. Vad blir det nu? 17 stycken. Så dividerar det med 17. Så får vi 48,59 kronor. Eller ungefär 49 kronor. Är det rimligt? Ja, det är rimligt därför att 59 från början, det måste vara lägre än 59. Och då är det rimligt.